Gotland Grand National, en av världens tuffaste tävlingar vad det gäller enduro. Det är 2400 personer som är anmälda. Vänta, bryt. Så här kan du för fan inte hålla på och budda. Alltså, jag såg vad ni gjorde i Nynäshamn. Alltså, det här håller inte, det går inte. Kom. Vem fan är det här då? Jag är Kjell Sundvall, regissör. Jag kan det här. Kom nu, vi måste snacka lite. Du. Jaha. Alltså, att nu ska jag göra en sån här grej, va? Du måste ju tänka på liksom... Du menar vad du säger. Du måste komma inifrån. Du måste bara liksom komma i ögonen på det. Här gör du. Okej. Okay. Ja, shoot nu. Gör som jag sa. Kom igen. Shoot. Kom igen. Var det inte han som gjorde Sällskapsresan förresten? Anders, vad är det vi ska tänka på nu? Det är vår första Gotland Grand National. Ja, som första gångs deltagare här så ska man absolut tänka ha som målsättning att ta sig runt så att säga. Det kommer vara massor med folk. Banan, om man har varit ute och tittat lite grann nu så ser det slätt och fint ut. Det kommer det inte vara imorgon. Okay. Det är blött. Här på Gotland så är det kalkstenshällar som är som is så att säga. Och där ska man försöka att bara åka längst ut med kanterna och försöka få lite fäste. Rätt över kan det vara lockande, men där är det som is. Vilka har du kört, Kjell? Alltså jag har kört sen i maj då ganska mycket, men jag har en 7-årig pojke som har fått en 65 kubikar också, så att det har blivit mest på crossbanan i och med att han inte får köra ut i skogen. Va? Så att, hur är det med dig, Buda? 6 varv på SMK Värnamos crossbana. Så det är inte riktigt så mycket. Mer än dig. Kan bli lite slitigt imorgon alltså. Ja, det kan det bli, men det är det värt. Har du dags? Vänta på startskottet. Alla står färdiga. Jag kan säga att jag är ganska nervös. Kalkstenen. Oh, ja, just det. Ställer mig upp här genom gyttjan. Oh. Ja, bra. Ja. Klart är det så här gängigt andra varvet. Så blir det tufft. Jag tappar lite placering här. Får vi ösa på lite. Fy. Ursäkta om jag spottar så mycket. Men jag säger att det gotländska leran smakar inte så gott. Fy fan! Nu snackar vi lera. Ja, det var gott med en kopp kaffe nu. Åh fy fan! Ett varv! Ja, grattis! Lycka till! Tror du att det blir ett varv till för dig? Jag tror nästan det. Ja, satsa på det nu. Jag vet vad som hände? Jag la mig bakom ett par tjejer först. Ja. Och det var jävligt bra. De var bra på att köra, men det var lagom takt sådär. Ja. Och så efter, ja, nästan innan jag kom hit, alltså, efter en och en halv mil ungefär, då började de här fjärdeklassarna köra om. Ja. Och tyckte att det började gå för sakta, så då körde jag om de där tjejerna och började hänga på de här fjärde. Fan, 2 kurvor senare så blev jag omkullträngd av en och ramla. Oj. Och upp med cykeln då i leran. Det straffade sig direkt när jag skulle köra över min kapacitet. Ja, men direkt. Då måste du ta och hålla dig efter flickorna igen. Ja, precis. Jag fick lugna ner mig igen. Ja. Jävlar, mamma. Du har ju en cykel som heter Sussi också. Ja, ja. Jag döpt till dig idag. Ja, en tjejcykel. Ja. Hoppa. Oh. Fy fan. 2 varv avklarade. Jag ska fan med göra det tredje också. Ja, kalksten är fan det värsta jag vet just nu. Och blöt kalksten. Hålla in hojen, nu tycker jag den här ser ut lite lätt begagnad. Nu är det bara en sak kvar att göra.
Det är lite upp Kjelle i skogen. Jag kör två varv. Han är ute på standra. Jag tror han börjar bli trött nu. Nu jävlar ska gubben få åka. Publikområdena också. Så det ser bra ut. Den här jävla tvåtraktaren igen. Det här långa håret. Det var 286. Den här jävla pajas. Vad då fan att jag kan hänga på honom. Här var en som var ännu tjockare än mig. Tredje varvet, nu måste du ta lugna dig då. Du får köra resten nästa år. Nej, jag ska köra färdigt det här varvet. Ja. Jag måste vila också. Fy fan, mina armar. Cykeln får ju dit en vill, vet du. Ja. Men du måste ha kört otroligt bra. Nu måste du ladda upp med lite choklad och vatten här. Jag tycker det är jävligt kul. Jag är jävligt slut nu, men jag tycker det var otroligt roligt. Ja, det var lite lättare än vad jag trodde. Alltså men man hade byggt upp det så jävligt. Jag trodde att liksom på första varv skulle ligga och förnedras i någon jävla gyttjepö. Jag trodde det skulle vara jävligare än vad det var. Så att, ja, jag tror nog jag gör om det nästa år. Men då har jag kraven på en hela tiden. Då måste man ju ta ett tredje varv också. En fjärde eller femte. Eller. Ja, det bygger på. Nu ska jag ta mig mål, definitivt. Och sen ser jag fram emot kvällen. Kanske det blir en tuting eller någon belöning ska det bli i alla fall. Jävla namn. Okej. Okay. Sådär ja, mitt första Gotland Grand National avklarat. Tre varv blev det. Jag kan säga att hade jag inte vurpat i början på andra varvet så hade jag tagit Kjelle. Det kändes rätt mycket kan jag säga. Slog runt framlänges, styret och det var snett. Så om inte om fanns hade jag klarat honom. Om någon frågar just nu om jag kommer köra fler gånger så kommer jag svara aldrig i livet. Det här är en grej man gör en gång bara och sen är det bra. Nu ska jag gå och duscha och då får ni inte följa med.